Hej och välkomna tillbaka till Stellan spelar Slime Rancher. Ja! Förra avsnittet blev avslutat lite hastigt och lustigt. Jag glömde säga hej då. Jag vet inte vad som hände riktigt. Men det som hände i slutet där, det var att jag hade precis kommit till ett mossigt ställe som är mossigt som ni ser här. Den värsta tunneln här. Så jag kommer härifrån och det här var det sista vi såg innan jag slutade spela. Så, nu ska vi utforska den här mystiska tunneln. Här har vi ett rosa kattslem och ett kattslem. Två kattslem. Ja, oj, oj, titta där. Där har vi någonting väldigt unikt som försvann. Såg ni den? Det var ett guldslem. De är väldigt unika i att de ger dig väldigt mycket pengar om du matar dem. Nackdelen... så här är det. De släpper guldploppar och de är värda väldigt mycket pengar. Problemet är att guldslem försvinner väldigt snabbt. Och här har vi ett nytt typ av slem. Det är vattenslem. De behöver speciella vattenpölar att bo i. Det säger sig självt lite grann. Jag ska göra mig av med de här rosa slemmen. De behöver inte jag sådär jättemycket. Så nu ska jag ta och utforska det här området. Jag tänker att mitt vattenslem kan få bo på min farm. För att det de gör är att de med jämna mellanrum släpper blå slem. Blobbar. Nu ska vi se här. Här har vi en ny typ av höna. Briar chick. Jag kan lika gärna ha några sådana på min farm. Här har vi en briar höna. De är favoritmaten för en viss typ av slem. Som jag kommer nog göra ett dubbelslem där faktiskt. Så att jag inte behöver mata dem med hönor. Utan jag kan mata dem med grönsaker eller frukt. Här har vi någonting som jag inte tror att vi har pratat om. Och det är att alla slem har en favoritleksak. Och det här garnnystanet är favoritleksaken för kattslem. Vilket kanske känns ganska uppenbart sådär när man tänker på det. Nu verkar de inte riktigt fatta att jag försöker leka med de här. Testa igen. Punk. Nej. Strunt samma. Eller? De verkar måttligt intresserade av garnbollen. Men alla slem har en favoritleksak och det är ett bra sätt att lugna ner sina slem. Göra dem lite mer harmoniska. Så har vi vatten. Jag har ingen vattenspruta just nu. Här har vi ett slem som jag inte har sedan tidigare. Jag tar och gör mig av med tupparna och tar mig an ett honungsslem. De vet jag äter. De äter mintmango. Så jag ska väl kanske försöka hitta sådana. Nu känns det som att jag tar mig an lite väl mycket. Jag har inte så mycket plats för så mycket mer. Det är kanske dumt att jag går runt med morötter så här. Men ja. Här har vi en trälåda som vi ska se vad det är. Där har vi mintmango. Men då... Jag behöver inte morötterna. Så då gör jag mig av med morötterna. Och plockar upp mintmango. Så kan jag odla den på min farm sen. Så, jag tar och beger mig tillbaka till min farm. Jag kommer inte upp den här vägen. Jag har dessutom inget sätt att sväva. Jag har alltså ingen jetpack. Så då vet jag att den enda vägen som jag kan ta mig ut, det är här. Om jag inte minns fel. Ska vi se, jag ska upp här. Och här har vi en dörr. Här borta. Som leder vidare till ett lite mystiskt hemligt område. Mm, just det. Det finns sådana också. Oj, nu känns det som att... Så, himlen ändrade färg där. Ska vi se här. Jag ska liksom ta mig upp på något sätt. Jag kanske gick fel nu när jag tänker efter. Eller gjorde jag det? Ja, det gjorde jag nog. Jag har lite dåligt lokalsinne. Undrar om det kanske är det här jag ska upp. På något vis. Ursäkta att jag verkar ju som att jag har gått vilse nu. Men det har jag inte. Det är bara det att... Jag är så van att spela med jetpack. Med den så kan du liksom sväva upp på platåer ganska lätt.
Och nu innan jag har köpt den så måste jag liksom hitta andra lösningar på det. Jag ska liksom upp där på något vis. Kanske kan hoppa härifrån och ändå dit. Va? Ja! Det gick jättebra. Men sen tog det stopp. Är det inte här jag ska upp? Jag för med det. Hoppa! Jag tar mig inte upp där. Värsta. Men då är det väl här borta jag ska upp. Jag får kolla. Jag ska liksom upp där. Jag undrar om jag... Det känns inte som att jag tar mig upp där. Kan jag gå runt på något vis? Ni ser den där öppningen där borta. Det är den jag ska till. Kanske kan jag ta mig upp här? Nej. Åh, hej. Ja, titta. Det gick bra. Här har vi lite. Ja, ah, personen vid namn H har skapat en utväg och det tackar vi för. Ja, en rör. Och där har vi en sån här kapsel som jag inte kommer kunna öppna än på ett tag. Först så kommer jag ha tillgång till de gröna kapslarna och därefter de blå och till sist de lila. Och de lila kapslarna är lite svårare att komma åt. De brukar ligga liksom ovanpå saker. Uppe på klippavsatser och sånt. Så, nu borde ni känna igen er. Det var här jag gick i slutet på avsnitt 2. Den där vägen leder egentligen ingen vart, tror jag. Det ser jag, jag har glömt. Det verkar som att ganska mycket slutet på vägen här. Det känns ju som att det är någonting där, men... Inte så vitt jag vet, men kanske kommer senare. Här ser ni att det är en varning för fara-skylt. Men det är lugnt så länge som det är dag. Hade det varit natt så hade det hoppat fram en massa elaka slem som bits. Där har vi ett kattslem som vill ha kycklingar. Och såna har inte jag några. Eller jag har kycklingar men de vill ha hönor. Såna har jag inga. Inga alls. Så, nu ska jag tillbaka till farmen. Jag har tydligen fått ett brev också men precis som tidigare så läser inte jag dem. För att det ger inte mig så himla mycket. Jag har redan läst allt i första gången jag spelade spelet och jag har inte känt att det har varit så där superintressant. Så jag skippar det den här gången. Så. Blipp, plopp, plopp. Ska vi se här. Jag tar och förvarar mina små briar chicks där borta. Och sen så matar jag mina slem så att jag får lite ploppar att sälja. Jag vill ju ha råd att köpa en plats där jag kan ha mina vattenslem. Och de tänkte jag ha här eller där kanske. Det blir jättebra. Ska vi se, har de någon mat? Jag kanske inte ens har någon automatisk utfodrare. Det har jag nog inte. Så där, nu har vi massor av pluppar. Låter de äta klart. Så. Jag tror att alla har ätit sig mätta och belåtna. Just nu så har jag bara plats för 20 stycken sådana här. Så att det ska nog vara mitt nästa köp. Lite större dammsugarpåsar. Vet ni vad? De ligger inte sådär jättebra i kurs just nu. Så jag väntar nog. Jag sover och så ska vi se var de ligger i kurs imorgon. Se vad det här är för brev. Lite story sådär. Så, godnatt. God morgon. Kukuliku. Oj, nu kan jag köpa en sån. Nej, de har sjunkit i värde. Ja, men det var ju typiskt. Ja, jag behöver pengarna i alla fall. Så.
Nu hade jag ju väl haft honungsslemploppar. De är ju värda betydligt mer. Betydligt mer. Än så länge. Men jag köper lite expansion här i alla fall. Så har jag det gjort. Tank booster. Så nu kan jag bära 30 ploppar. Istället för 20. Och det gör skillnad. Så här har vi lite rosa ploppar. Jag ska se vad ett vatten kostar. En pond. 450. Jag har nästan råd med det. Och nu har jag råd med det. Så då ska jag ta och bygga en pond för mitt vattenslem. Jag vet inte om jag nämnde det tidigare, men vattenslemmet är lite unikt för att de är väldigt blyga. Så de vill inte vara nära andra slem. Så om det är mer än 4 stycken slem på ett och samma ställe, då ser jag det. Så blir den liksom blyg och lägger inga ploppar. Men däremot så lägger den automatiskt ploppar med jämna mellanrum. Det är bara att gå dit och samla liksom. Väldigt skönt. Så jag tror nog vattenslemmet är mitt favoritslem. Det är väldigt fredligt och lätt att ha att göra med. Jag ska nog låta de här slemplopparna ligga här tills vidare. Kanske ge mig ut och utforska lite mer innan jag fortsätter att köpa. Men å andra sidan så undrar jag om jag inte behöver bygga... Jag ska nog bygga en silo. Silo är liksom en stor tillbringare där... Tillbringare? En stor... Silo helt enkelt. Där du kan förvara grejer tillfälligt, och det är ganska skönt faktiskt. Jag tänker att jag kan till exempel förvara min mintmango där tills jag faktiskt tänker göra något av den. Så jag tror jag bygger en silo här faktiskt. Har inte råd ännu. Så jag ska se till att jag får råd. Så. Silo. Jag tror inte jag kan förvara slem i silo, men däremot kan jag ha en mintmango där. Så, jag kan lika gärna sälja de här rosa plopparna. Sådär. Kena. Ska vi se vad är smart att göra nu. Ja. Ska vi se. Jag tror inte att jag har kommit långt nog för att det ska vara värt att ta sig an såna här grejer. Eller? Ska vi se. En sprängplopp. 4 stycken kattplopp och 8 morötter. Det borde jag ju tekniskt sett kunna fixa. Och så får jag massa hönor. Är det värt det? 250 spänn. Ja, men det är värt. Nu ska vi se. Hur många var det nu? 4 kattpluppar. 1 sprängplupp. Ja, men det ska jag kunna fixa. Jag har ju ändå tillgång till sprängplupparna där borta. Ska vi se. Där har vi morötter om de inte hinner för det. Det här spelet blir väldigt repetitivt egentligen i början åtminstone, innan man har en massa teleporters som man kan teleportera sig till olika platser. Nu ska vi se, kattplupp behövde jag. Då har vi det där. Kattplupp. Hur många kattpluppar var det jag behövde? 4 tror jag. Ska vi se. Det är säkert fler kattpluppar här borta. Flytta på dig, katt. Nu borde jag verkligen hitta kattpluppar. Känner jag. Ska vi se. Kattplupp? Nej, rosa plupp. Pack. Där, nej. Men där hade vi en kattplupp.
Ketchup. Oj. Ketchup. Bort. Sådär, nu ska vi se om jag kan hitta en sista ketchup. Såklart. Ingen så långt jag kan se. Herre, bajsa. Din katt. Jag matar en sån här med en morot så får den lägga. Ja! Så, nu har jag kattploppar så det räcker. Nu behöver jag bara sprängploppar. De tänkte jag att jag kanske kunde hitta här borta. Om jag inte minns fel. Ska vi se här. Sprängplopp. Den här bron gör mig lite nervös faktiskt. Jag gillar inte att gå på rangliga broar. Vilket kanske är naturligt. Jag vet inte. Sprängplupp, sprängplupp. Är det bara jag som fick för mig att jag såg en sprängplupp någonstans? Jag får lite översikt här. Åh nej, fastna på trädet. Gud vilken översikt jag fick. Kuckeliko! Där har vi den. Nu ska jag bara försöka få den att bajsa. Då ska jag... Vänta, jag hörde en höna där. Nu! Där! Sprängklubb. Var? Ja, men där var den! Där är sprängkluppen. Så. Och så morötter. Men det borde jag kunna hitta på vägen tillbaka. Hur var det? Jag tog mig tillbaks nu igen. Jag var väl upp här som jag tog mig på något vis. Åh, hej! Var det inte där jag gick upp? Jag för mig det. Jo, det var det. Så, oj, oj, oj! Fastna. Så, nu så. Inte alls bökigt. Jag måste köpa en jetpack, känner jag. Så mycket smidigare att kunna sväva över allting faktiskt. Jag skulle vilja ha en jetpack i verkliga livet och bara när man känner att folk är i vägen bara kunna sväva över alla människor. Lite farligt dock. Jag skulle nog faktiskt, nu när jag tänker efter, skulle jag faktiskt inte vilja ha en jetpack. Jag skulle nog ramla och slå mig ganska så snart. Jag har inte ens körkort för att jag tycker att det är lite otäckt med bilar. De kör så fort och de är så biliga. De är farliga tycker jag. Så jag lär nog inte ta något körkort. Känns inte som jag behöver det heller. Så tillbaka i samma gamla tunnel som känns lite grann som... Ska vi se om jag kan hitta lite morötter. Morot, morot, var är du morot? Här brukar det vara morötter, men inte då. Inga morötter. De är väl uppätna allihopa kanske. Där har vi lite morötter. Fem morötter. Här är ni. Jag behöver den här. Nu minns jag inte exakt hur många morötter jag behövde, men det här borde räcka. Så nu får vi se om det här uppdraget fortfarande gäller. Jajamän. 20 minuter till godo, så det är lugnt. Jag ser 8 morötter. 1, 2. Ja, oj, nu sköt jag fel, men det var ju den sprängpluppen där. Och så sen kattplupp. Så, och så 8 morötter.
massa hönisar. Ja. Det är nice. Så nu tänkte jag faktiskt be mig iväg och... Visst sköt jag iväg morötterna? Jag tror jag matar mina kära proppar med dem. Eller mina slem. Jag har svårt att hålla reda på uttryckerna här. Jag matar mina slem med de här. Så. Ska jag bege mig bort till kattslemmet. Det där stora kattslemmet. Och mata det tills det sprängs. Kanske ska ha en stenhöna här så att den... Ja, ni vet tuppar och hönor hur de håller på. Ja, jag kanske ska göra så att jag sover först. Så kanske de här sten- och rosa plopparna har gått upp i värde. För nu ser vi att de har gått ner i värde. Så ska jag passa på att läsa det här. Ja, vad intressant. Väldigt givande. God morgon, kukuriko. Jaha, jag har fått ett till mail. Ja, jag läser väl det då. Så vad var det med det? Ska vi se här. Just det, ska se vad marknaden säger. Oförändrat. Ja, men jag får väl sälja det. Jag behöver verkligen min jetpack. Nu har jag 420 mynt. Nu vet jag inte riktigt hur mycket en jetpack kostar, men vi ska kika här. 350, ja men då så, då är det ju lugnt. Jag har ju pengar till godo till och med. De ser hungriga ut, tycker ni inte det? Så det är dags att mata. Det är ganska skönt också att den här grejen... Oj! Kära hjärtan, står du där på kanten? Vad gör du där uppe? Ditt slem. Så. Jag bör nog bygga ett tak till min inhägnad här. Känner jag. Så jag... Just det, jag ska sälja lite ploppar. Så ska jag köpa ett tak. Men nu kan ni få se hur det känns när man svävar. Så här. Svävigt, va? Just det. Så. Ska vi se vad taket kostar. Det kostar 425. Lätt värt. Ser ni, nu har jag ett tak eller ett nät som faktiskt funkar ganska bra som ett sätt att få slemmarna att inte smita. Om de smiter, då finns det alltid en risk att de äter. Oj, nu. Oj, hoppsan. Vad håller jag på med? Det finns alltid en risk att de äter fel bajs och blir läskiga monsterslem. Det vill vi inte. För monsterslem, de äter andra slem. Och har jag en sån på farmen, då blir det riktigt dåligt faktiskt. Så det ska vi undvika till varje pris. Här är det tuppen. Tänk att tuppen kan få vara där borta. Det känns som att jag leker matchmaking här. Vi får se om det är några proppar kvar. Ja, några proppar. Jag tror faktiskt att jag gör så här. Jag bygger en... Eller gör jag det? Nu ska vi se. Ja. Här har den
söta lilla vattenslämblobben lagt några ploppar. Så det tackar vi för. De är väldigt värdefulla, så det tackar vi verkligen för. Jag ser inte som verklig ökning i kassan. Är det något mer jag vill köpa här? Dash boots kan vara bra. Men... vill jag ha lite mer energi? Jag väntar med det. Jag tror att jag... svårt det där. Jag är rädd att om jag bygger en inhägnad så kommer mitt vattenslem att bli blyg. Så jag bygger en inhägnad. Egentligen så borde jag ju byggt vatteninhägnaden här borta. Det var ju dumt. Nåväl. Det går ju alltid att radera den. Men det gör jag inte nu för det kostar pengar. Nej, jag bygger min sån här coral här. Så att jag har mitt honungsslem någonstans. Och så ett nät så att den inte smiter. Sen så borde ju jag såklart odla den här frukten. Mangon. Så att jag kan mata den här honungsslemblobben. Och den kommer inte äta såna här, för det här är grönsaker och den äter frukt. Så är det. Så jag ska nog ta och be mig att hämta lite frukt så den i alla fall har någonting att äta. Frukter är inte jättesvåra att komma åt. Det finns nämligen i trädet här. Så. Så, nu när jag har min sån här häftiga jetpack så kan jag ta mig upp till såna här platser. Inte jättespännande, men smidigt. Så. Lite frukt till dig. Mums, mums. Honungsplupp. Ska se vad den är värd. 44, det är bättre än ingenting. Nåväl, nu ska jag väl kanske ta och... oh, vi har lite fler hönor här. Den behöver jag inte, däremot den här kan vara bra. Har vi någon mer stenhöna här så att de inte försvinner helt? Ja, vi har en till. Det är bra. Och några kycklingar. Nej men titta där. Vad gör du där? Min lilla höna. Jag tror inte att jag kommer kunna mata hönan, eller vad säger jag? Jag tror inte att jag kommer kunna mata kattblobben så att den blir så mätt så att den sprängs. Nej men höna, kyckling. För att det krävs ganska mycket för att det ska kunna ske. Det behövs färre av personer, eller personer, jag vet inte vad jag säger. Det krävs färre om det är favoritmaten. För att den ska bli mätt. Vilket känns lite motsägelsefullt, för när du äter din favoritmat så känns det som att du aldrig blir mätt. Du kan ju äta mycket som helst. Men, ja. Oh, där uppe hade vi en massa hönapenor och kycklingpenor. Men jag vill inte ha kycklingar. Vart med er? Jag vill ha tuppar. Oh, jag kan ta mig ovanpå den här konstiga korven. Ovanpå korven, där finns det saker du inte kan gå om du inte har en jetpack. Den låten kom jag på nu faktiskt. Svårt att tro, eller hur? Nu ska vi se. Här, smaklig måltid. Ja, jag matar med tupp också. Så, ni ser. Den är stor och tjock men fortfarande inte mätt.
Och jag litar inte på att det kommer finnas tillräckligt många hönor här för att mata den till så att den är helt mätt. Så jag går tillbaka och letar lite längre bort här. Det brukar vara så att när du behöver någonting så finns det ingenstans. Så jag kan hoppas på att det kanske dyker upp någon mer höna här uppe. Oj, nej, nej. Måste vänta till energin kommer tillbaka. Energimätaren bestämmer ju hur länge du kan sväva med din jetpack till exempel. Och du kan ju utöka energimätaren. Så det är någonting jag borde göra ganska snart. Vi ska se om man kan se några hönor här uppifrån. Nej. Det var ju jättedåligt med det. Men, så kan det vara. Det är lite kul att kuta runt här uppe på bergen faktiskt. Man får lite översikt. Kan man se andra områden också. Inga hönor någonstans. De är uppätna. Sorgligt. Jag gillar verkligen de här mönstren på marken. Jag tycker det är simpelt men väldigt tjusigt. Se, har vi fler hönor här? Inte jättemånga. Så, oj! Här har vi proppar. Den har lagt en liten plopp. Plopp! Så, ska vi se här. Jag tror jag gör så igen, att jag sover. Jag går och lägger mig klockan 4, bara för att se om marknadsvärdet har ändrats något. Jajamän, nu har stenplopparna gått upp i värde. Så då passar jag på att sälja alla mina sådana. Hur ligger vattenploppen till? Ja, helt okej. Plopp, plopp. Så jag har lite fler stenhönor här. Oj, den där var gammal. Gamla hönor är inte så där väldigt användbara, men du kan fortfarande använda dem för att utfodra dina slem. Oj, nu har vi fått en till uppgradering där. Det känns ganska värt ändå. Så att jag vet, så att jag kan bära med mig lite fler saker. Det är alldeles för många olika saker som jag vill köpa. Och alldeles för lite pengar att köpa dem för. Det här ni kommer in, mina kära slämbajsare. Så, nu ska jag tjäna storkovan här. Så. Gud vad kul den verkar ha. Jag vill också. ...650, men då har jag råd med en sån. Lite större dammsugarpåse. Ska vi se här. Så. Nu tror jag den rymmer 40 kanske. Klart för bättre. Lika gärna mata den här med den här hönan. Ska vi se här. Lite fler sådana här ploppar. Det är bra. Och du har varit duktig också. Kan lika gärna vi gör så här.
Så, och så tar jag med mig rosa droppar. Det är jätteskönt senare i spelet när man har dammsugarpåsar som rymmer 100 av en sak. Då behöver du väldigt sällan oroa dig för att du får slut på plats. Sådär. Jag gör så att jag köper en autofeeder. Då kommer jag kunna fylla den automaten, en automat, med mat. Smart, automat. Så jag inte behöver utfodra konstant för att hålla mina slem glada. Ni märker kanske att jag tjänar pengar mycket snabbare nu än tidigare. Det är bra. Så här ska vi bygga en garden. Och så ska jag ha min mango där. Så. Ett mangoträd. Och så får jag helt enkelt... nu ska vi se om jag har... ska jag köpa sån här nutrient soil. Så. Näringsrik jord. Bra för mina mangosar. Sådär. Nu ska jag ta mig lite fler hönor här. Många tuppar nu. Det känns som att det är lite för få stenhönor här. Så jag... så att jag tar några briar hen. Försöka fördela så att det är lite mer jämnt fördelat bland de olika typerna av hönor. Det här ser bra ut. Det går ju även att göra inhägnader speciellt för alltså för hönor och tuppar och sånt. Men alltså, det känns inte riktigt värt faktiskt. Ska vi se om jag kan hitta några hönor som jag kan mata till den stora kattblobben. Nu ser ni, jag kan... nej, men köpte inte jag en jetpack? Jo, det gjorde jag. Men jag har ingen energi. Det förklarar saken. Gärna. Ät inte upp. Det var inget. Där har vi. Ovanpå korven, där kan jag vara mig själv. Ovanpå korven. Ja. Hena. Hena! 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 Åh nej, det är ett monsterslem. Det där är monsterslemmet. Det är... oj. Var är den vägen? Försvann den? Nej. Monsterslem är som sagt när ett slem äter... eller ett dubbelslem äter... jag har redan berättat det här. Monsterslem. Monsterslem är monsterslem. Nu ska vi se här. Nu är den mätt. Tjoho! Massa katter. Stenhörna. Så, nu har jag lite kattslem också. Jag vet inte om jag vill använda dem. Vill jag det? Jag kanske ska göra katter som också är honung. Det tycker jag låter som en jättebra idé. Det här är en del av min farm som jag inte kommer åt ännu för att det är en vägg här. Bonk. Och samma sak så kommer jag inte ner till hamnen heller.
hjälper dig en väg. Det är sådana saker som du måste köpa som tillägg. Men senare i spelet så är det jätteskönt, för då kan jag snabbt teleportera mig dit via hamnen. Som sagt, det är väldigt många saker som jag kan köpa tillägg. Så just nu känns det mest som att jag vet inte vad jag ska lägga fokus på riktigt. Oj, vad är det här? Ska vi se. Men jag tror att vi pausar där för den här gången. Och så fortsätter jag i avsnitt 4 av Stellan spelar Slime Rancher. För då tänkte jag att vi skulle ta och fortsätta spela. kanske utforska den där mossiga mossområdet. Det låter som en bra idé, tycker jag. Så då syns vi i nästa avsnitt av Stellan spelar Slime Rancher! Ja! Så, save and quit. Och quit. Hej då!